ha en så här sista promenaden på väg tillbaka mot stallet med On Track-piraten. Vad känner du inombords? Ja, jag känner mest glädje faktiskt. Att det har gått så bra hela vägen. Han kom i mål på ett väldigt sätt idag också. Nej, men jag är jättestolt. Och den avtackningen som Rättvik levererar. Ja, det är helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Häftigt hela dagen idag. Nej, det är fantastiskt. Det går det att sammanfatta 14 år på bara ett par rader? Det känns nästan omöjligt. Ja, nej men... vi fick in en sagohäst och... vi har levererat en sagohäst i 12 tävlingssäsonger. Vi är jättestolta och glada naturligtvis. Och just att få avsluta på hemmaplan. Hästen ser ju som du säger fantastisk ut, ja. I fräschörmässigt. Nej, vi är jättestolta. Hela helgen då? Det har varit pirattema i Rättvik i stort sett i hela veckan, ja, känns det som. Ja, nej, men igår, alltså, vår traditionella midsommarfest, det var ju i piratens tecken från start till mål. Så att, det var nästan så att det hängde en piratenflagga på majstången, men det gjorde det inte. Men... där gick gränsen. Det gick gränsen. Nej, det var helt fantastiskt. Det var spontan sång och det var... nej, det var... vi var lyckliga när vi kom hem och vi är lyckliga idag. Och... ja. Även döttrarna gick upp på scen och drog av en hyllad sång för den delen. Ja, nej, det var ju... nej, det var helt otroligt. Nej. Otroligt starkt jobbat både dig och från hästens sida. Ni har verkligen betytt mycket för hela svensk travsport. Ja, jag hoppas det och han har betytt väldigt mycket för mig i alla fall. Piraten är bäst, världens bästa dalahäst. Bästa som man någonsin sett. Sven Eriksson, om du beskriver, vad har On Track Piraten betytt för Dalatravet och kanske Rättvik framförallt? Ja, men det är ju fantastiskt att ha en sån här häst som Piraten. Och jag menar, vi börjar med Ego Boy, Jim Frick, Olle Goop, On Track Piraten. Ja, det är fantastiskt. Det har varit en och annan tår från din sida genom i stort sett hela den här veckan. Ja, det har varit piraten tema i Rättvik får man lov att säga. Ja, vi har haft det, så det är inte lätt att hålla tårarna borta. Hur går man vidare med On Track Piraten? Hur kommer han fortsätta leva vidare förutom givetvis att han kommer bli behandlad som en kung? Ja, jag hoppas ju att vi kan att han får vara med och springa lite dubbelsulke här och marknadsföra Dalatravet rätt, vilket är det absolut. Så det får vi väl prata med Martina om, att vi, så länge han är så här pigg och fräsch så måste det vara fantastiskt att åka. För just, det finns väl ingen bättre reklampelare även efter karriären? Nej, det gör ju inte det just nu, så är det.